Vi hälsar välkommen till Peter Nilsson Sandlund som är veckans gäst i Kalix-podden. Välkommen hit! Tack! Ja, Peter, nu ska vi prata om dig som person, men inte minst av, om ditt arbetsliv som har bestått av många ledande positioner i olika företag. Du har också, och är, en driven entreprenör. Du har jobbat som elektriker. Du har gått skola både i Kalix och i Luleå. Och universitetet i Umeå. Det finns mycket vi ska prata om här, men eh, inte minst också din bandykarriär förresten. För det var så, du var rätt bra på bandy. Eh, ja, men det var roliga år, vi fick ju vara med och föra upp Kalix i Allsvenskan, så det var, det var fantastiskt kul. Mm. Vi kommer tillbaka till det, men om du skulle beskriva dig själv lite grann så alltså här inledningsvis. Eh, nej, jag är en eh, kille som eh, gillar att prova nya, nya saker inom arbetslivet. Eh, älskar att se människor utvecklas. Eh, inte rädd för att prova nya saker det, det, inom arbetslivet. Eh, väldigt nyfiken som person på att testa. Och idag så är du VD för ett eh, bolag? Jag är VD för One Partner Group i norr som jobbar med rekrytering och bemanning uppe i norr och Västerbotten. Så det blir en hel del resande mellan orterna. Vi har kontor i Umeå, Skellefteå, Luleå och Kalix. Hur går företaget? Det går bra. Vi befinner oss i en koncern som är Sveriges femte största eh, bolag inom vår bransch, omsätter drygt en miljard och vi är näst mest lönsamma här uppe i norr. Och jag vet att igår hade du ett intressant möte. Uh, igår uh, hade jag möte med Nordvold i Skellefteå och att uh, se hur uh, Skellefteå marknaden är och uh, hur, det, hur arbetslivet ser ut där är ju som att titta in i framtiden lite för jag tror att uh, Skellefteås resa kommer hit upp till Norrbotten uh, inom ett till tre år ska jag säga. Tror du också att det här kommer att ge effekter här i Kalix? Absolut, det har vi ju redan sett uh, på villapriser och och en framtidstro som det är häftigt att få vara med om det under sitt arbetsliv. Det som händer just nu uppe i norra Västerbotten. Så att alla kommer att bli positivt påverkade tror jag. Vi kommer att prata en hel del kring det som händer och sker och, och inte minst med din erfarenhet vad som är viktigt att tänka på inför framtiden för att Kalix nu ska hänga med i det som händer och sker. Eh, vi ska prata om din, ditt ledarskap, för det är någonting som du brinner för. Du vill gärna vara med och utveckla dels företag men också personer. Eh, det är ett driv inom dig att se andra människor utvecklas. Ja, absolut. Det är kanske det som har gjort att jag har hamnat uh, i ledande positioner ofta. Det är att uh, jag knuffar gärna fram andra människor i, i roller att uh, våga testa, ta Ta ut eh, eh, riktningarna lite och testa, testa sig, sig själv och utmana sig själv. Och när de gör det så utvecklas de ofta. Och det är, det är häftigt att se de resor som man, de personer jag har jobbat med under åren, eh, när de gör de här framstegen, då får man en verklig kick. Vi går tillbaka till din uppväxt här i Kalix. Hur var den? Nej, men det var nog en ganska klassisk uppväxt. Äh, växte upp i en by, i Nyborg, äh, där det egentligen bara fanns en sport på den tiden. Äh, när vi tog fram hockeyklubborna då kom kassören och släckte lyset på bandyplan och sa att det är bandy vi ska spela här. Så att, Det fanns inga alternativ att, att spela några andra sporter än bandy på den tiden. Äh, men det ångrar jag inte. Det var fantastiskt fina år med, med, med bandyn. Den har gett mig otroligt mycket. Jag uh, uppväxt med mor och far och syster. som vi ganska klassisk familj. Jag och min far hamnade i fabriken. Men det är en by som jag saknar och uh, återvänder till nu och då. Väldigt fin by. Hur var du i skolan förresten? Var du en som gillade skolan? Jag gillade skolan, det gjorde jag. Uh, Däremot så första åren så satsade man ju väldigt mycket på bandy och trodde att man kunde livnära sig på bandy, men det, det gick inte. Men, men eh, alltid tyckte skolan var ju rolig. Var du snäll eller busig pojke? Jag var nog lite busig ibland tror jag, det var jag. <laughs> Om vi går in på det här med bandykarriären. Jag vet att du var en väldigt lovande och en väldigt duktig bandyspelare också. Vad minns du bäst av den här tiden? Eh, det är nog ändå att få vara med om dels ihopslagningen när vi slog ihop Nyborg med Kalix och eh, fick då börja eh, satsa på högre mål. Och vi började även värva utländska spelare. Fick också vara med och ta hand om de utländska spelarna som kom till Kalix. Och se hur, vi egentligen, hur bra vi hade det här. Men vilka fantastiska personer man har fått vara med om och även ett vi, Då var det rena utländska, många utländska, var fem, fem ryssar, fem finnar och så var vi sex, sju svenskar i laget. Så det var, det var häftigt att spela. Men inte minst när vi går upp i allsvenskan 94 och alla barnen får ledigt från skolan och poliseskort från Töre, det, det var ett eh, häftigt mottagande vid Folkets husen. Så det var, det var höjdpunkter i idrottslivet. Men vilka minnen tänker jag bara? Det var ju enormt stort det här. Jo, men det, det var det. Vi, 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 det skrevs ju även i riksmedia om det och det var mycket löpsedlar från, på riksnivå att vi hade gjort det och även när Karlsborg gick upp att vi var Sveriges elittätaste kommun per invånare i, inom idrotten. Då. Det var, det, var, det kom ju folk från Finland, det kom folk från Luleå, Umeå och tittade på våra matcher och vi hade ibland 2 till 3000 i publiken, så det var, det var riktigt häftigt. Vilken kontakt har med banden idag? Eh, inte så mycket. Jag har tre pojkar som ingen riktigt har fastnat för, för bandy, så att eh, det är mer fotboll och innebandy för, för min del idag. Vad var det som gjorde att du ändå är en relativt ung ålder avslutade en elitkarriär inom bandin? Eh, nej, men det var ju att jag då hade pluggat eh, till civilekonom och ville satsa mer på karriären och eh, jobbkarriären. Plus att vi fick vårt första barn och jag och min fru. Eh, så det gjorde att eh, tiden räckte inte riktigt till och, och, och då var jag tvungen att, att välja bort idrotten. Men jag har aldrig slutat med idrott eh, så att eh, det var mer att jag valde bort att satsa på elitnivå. Du var 32 år då när du la bandyklubban och bollen på hyllan. I och för sig blir det någon veteranmatch här och var också här sett. Ja, men det, vi håller, det håller man ju igång med att spela några veteranmatcher och första åren där när man var och tittade på matcher så, så fick man alltid kommentarer att ska du inte, ska du inte göra comeback och sådär. Och det är klart att man har funderat många gånger på att göra det, men nu kommer inte frågorna längre, men, men eh, riktigt, riktigt roliga år och det, det ångrar jag absolut inte att jag satsade på. Fast du är ju vältränad eh, och, och håller formen. Nej, men vi, jag spelar en del olika sporter på hobbynivå och eh, det är löpning, innebandy och padel mest just nu. I kväll ska jag springa ett lopp, eh, ett löplopp på Ramelberget. Blir det varje dag att du har möjligheten att få motion? Nej, inte varje dag. Det blir det inte på grund av jobb och sådär. men tre pass i veckan i alla fall försöker jag hålla i. Vad betyder motionen för ditt jobb? För du har ju ett oerhört krävande jobb. Du har oerhört många bollar i luften. Nej, men det är ju, det är ju en, en, ett vattenhål när man får vila och, och tänka kreativt. Så oftast löser man ju de stora problemen när man är ute och springer eller eller eh, gör eh, andra typer av aktiviteter. Så jag tycker det är otroligt viktigt för, för, för hälsan och även kreativiteten i jobbet. Vad var det som gjorde att du lämnade Billerud? Du sa tidigare att du ville göra ett karriärsbyte. Eh, nej, det var, det var väl egentligen att jag kände att eh, jag ville, jag ville bryta lite mönster. Jag, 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 jag tänkte att jag kan inte jobba på fabriken här till jag blir pensionsmässig. Och, och jag såg min, min far började närma sig den åldern och, och jag tänkte att jag vill prova något annat. Så att jag, jag började jobba som telefonförsäljare och fick smak på att jobba mer med människor. Och det är väl det som tände då idén att jag skulle börja plugga. Jag ville plugga vidare så då började jag först en elitidrottsanpassad utbildning i, i Luleå eh, med, inom ekonomi med en andra massa eh, idrottare och sen eh, tar det ett steg längre och jobbar, eh, plugga i Umeå som eh, till civilekonom då. Och det var ju. Det var ju väldigt roligt att, att göra det på heltid och, och göra det fullt ut så. Eh, jag skulle säga att jag ville. Jag ville prova något annat i mitt liv och det ångrar jag inte att Testa. Men det, var, det är klart det var tuffa, det var tufft att få ha, höra pappas kommentarer. Ska du verkligen säga upp det från ett fast jobb? Jag tänkte ju säga det, vad sa din far när Peter kommer hem och säger att pappa, jag, jag tänker säga upp mig ifrån fabriken? Ja, det är klart, det var ju inte jättepositivt. Det var det inte på den tiden, det var ju ganska tuffa tider och så där. Det var ju... Det, det var det. Det, det. var inte vanligt att man sa upp sig och bytte karriär eller bytte till utbildning och så. Men eh, han, har, han har idag sagt att det, det var ett bra beslut. <laughs> Men just då var det lite tufft att motivera där hemma. Men eh, ja, det blev bra i slut till slut. Ja, det har ju gått rätt bra i ärlighetens namn för dig. Ja, men jag tror att det var ett, även om jag gillade att jobba både praktiskt eh, som jag ofta gör hemma nu på fritiden och så. Eh, så att jobba med människor och, och de ty den typen av jobb, eh, ledande och ekonomiroller som jag haft har passat mig bra. Så det, det var ett väldigt bra beslut för mig. Men det blev väl också så att, att efter studier att du kom tillbaka till Billerud? Eh, det gjorde jag och eh, det var också roligt för att eh, att som ekonom komma ut i fabriken och förklara eh, ekonomiska nyckeltal och annat när man förstår bakgrunden, vad de vad de gör och kan omsätta det till mer praktiskt. Eh, att om om man gör vissa saker så påverkar det det här ekonomiskt. Gav ju en pedagogiskt lättare uppgift eh, än om man bara hade suttit på kontor tidigare så att det kändes väldigt bra att prata med dem där ute i fabriken och förklara ekonomi. Så det, ja, det var en rolig, rolig mix och, och det har jag haft mycket nytta av. Just att sätta sig in i verksamheten för att man ska få förtroende för ekonomi. Då, då går det inte bara att komma med siffror utan man måste förstå vad, vad gör människor. Och, och det tror jag är en nyckel för många ekonomer. Eh, att man verkligen sätter sig in i verksamheterna. Så att man kan styra på rätt sätt. För det är ju det, är det man är där för. Man är ju där för att hjälpa till att styra verksamheten. Och då måste man förstå mer i detaljer. När i ditt liv Peter föddes tanken att, att jobba som ledare? Det vill säga att vara med i en organisation och, och ha en ledande position. Vart någonstans föddes den tanken? Den har nog aldrig varit så där som ett mål för mig, utan det har nog bara blivit på grund av att jag har älskat att jobba med människor och älskar att se människor utvecklas så då, då, då har det ena lett till det andra. Det har inte haft, varit uttalat att jag ska jobba som, som ledare, utan det, det har nog varit mer naturligt bara kommit. Du är en oerhört ödmjuk person, det tror jag alla som, som känner dig kan intyga för att som vi sa du har haft ledande positioner i stora olika företag. Du är egenföretagare sedan 2017. Mm. Jo, det, så har det ju blivit, med, med, men jag tycker framför allt att, att om man älskar att se människor utvecklas, då hamnar man ju i de positionerna ofta samtidigt blir det ju så, Peter, också tänker jag, att de som anställer dig ser ju att det finns en hög kapacitet. Jo, men så är det nog när de har träffat mig och så. Och att vara ödmjuk är väl oftast kanske det bästa ledarskapet tror jag, för då är man ju en lyssnare. Och det är väl framför allt det som, som då kanske är signifikativt för mig, att jag är en bra lyssnare och människor känner sig sedda. Och när de känner sig sedda då då får de en bra känsla för jobbet och kan ja, springa åt rätt håll. Mm. Eh, vi går tillbaka till det som händer och sker just nu då. Du, du är inblandad i, i några olika företag och organisationer. Precis, jag är inne i fem, sex olika bolag och sitter i några styrelser och så. så att jag har en jätterolig vardag faktiskt arbetsmässigt. Det är härliga människor och härliga individer som jag jobbar med. Hur viktigt tycker du det här med styrelse där, sammansättning av styrelse och ha en en väl och ibland kanske lite hård styrelse? Nej, men det tror jag. Det tror jag är jätteviktigt. Jag tror för att eh, utvecklas eh, som bolag så måste man ha lite mera. En ledning behöver en, ha en styrelse som sätter lite spänst i diskussionerna och utmanar och även det kan vara snabb och agera när det när det går åt Äh, ändra håll och omvärlden är ju ännu mer ombytlig och svänger snabbare idag. Så att jag tror en professionell styrelse är någonting som många fler bolag skulle behöva. Jag tänker det kan ju bli så. Jag säger inte att det är fel på något vis, men ibland i familjeföretag kan det bli, bli så kanske att man tar in familjemedlemmar för att ha en styrelse. Ja, precis. Det formella kräver ju det, men, men jag tror att äh, många skulle göra Bolaget en stor tjänst om man om man eh, tog in lite professionella styrelsepersoner som eh, inte man känner allt för väl utan som kan komma med nya perspektiv och. Och vara lite ifrågasättande, men samtidigt eh, bidra med erfarenhet och kompetens. Mm. Ett ledord har varit genom ditt arbetsliv där att våga, våga testa nya saker och lite skämtsamt sa vi det innan intervjun att du har en sån där tre Treårsperioder ungefär. Det är tre år på varje jobb nästan. Det har ju faktiskt varit så under, under många, många år. Vad är det som har gjort att det har blivit så? Eh, nej, det har nog drivet av att hela tiden utveckla verksamheter och utveckla mig själv har, har nog gjort att eh, efter tre år så, så har man ju ofta känt att nu, nu är jag färdig med det här. Och vad är nästa steg då? Så att eh, på Billerud jobbade jag ju efter studierna i tolv år men det var på fyra olika positioner och då, då kände jag hela tiden att man, man utvecklas med, med, med de uppdragen. Och så har det varit under resan efter det också. Så Någonstans är det väl att hela tiden känna att man har en både en personlig utveckling och att man bidrar med de saker man hade tänkt göra innan man kommer in. Och det tar oftast några år att göra. Och då sen är det kanske bättre att lämna över till någon annan istället för att sitta och bevaka det man har gjort. Då är det någon annan som får ta vid med sina idéer. Känner du så fortfarande? Ja, men absolut. Jag har ju nått 50-strecket men har många, många, många år kvar i arbetslivet så att jag, jag fortsätter att jobba med det, att utvecklas och hitta på nya saker. Det känns ju på något vis när man lyssnar på dig att du har tankar, visioner och och nya idéer på gång här i livet? Jo, ja, men det har jag absolut. Det är ju, inom det jag håller på med nu håller vi på med jätteroliga, uh, nytt, nytt affärsområde när vi jobbar med en akademi som vi bygger upp där vi bygger kompetens som inte finns idag. Uh, även förmånen att hjälpa både Umeå och Kalix kommun med att uh, få ukrainska flyktingar i arbete där vi intervjuar och försöker få, få dem i, i jobb. Jätte... Spännande grejer. Så det är väl det jag har just just nu som eh, som mest eh, aktuellt, förutom allt annat man håller på med. Ja, det finns ju en del annat också. Jo, men det finns några bolag och eh, i det bolag jag har också så har vi jättefina uppdrag i, i det vanliga så att säga vi jobbar med så att, men, men just de här nya grejerna. Jag tror det tror jag är viktigt att få lite nya input i, i det man håller på med. Det får aldrig bli, bli autopilot, inte för mig i alla fall. Men däremot är jag jätteimponerad av de som, de som gör så, samma saker varje dag i hela sitt arbetsliv eller under långa perioder. Så jättestor respekt för det. Så vi, jag tror olikheterna är ju otroligt viktiga för att få ihop rätt mix och det, det är mycket det vi jobbar med när vi sätter ihop team till företag när vi rekryterar också. Att hitta rätt mix så att, så att det blir bra i teamet. Ja, vad är då ingrediensen för att det ska bli det här? teamet som, som ska föra företaget framåt. Vad är. Den punkten som är så viktig tycker du? Nej, men den punkten är nog lite det var inne på om styrelser som ifrågasätter det, att det inte ska vara för nära. Man ska gärna vara lite olika också. Att eh, våga eh, våga rekrytera personer som inte är som en själv och inte rekrytera bara på magkänslan av att det här var en trevlig person. Det är unga, han eller hon är ungefär som jag utan utmana sig själv mer. Det låter som att du har ett fantastiskt liv och jag vet också att du trivs med tillvaron här och nu. Men det har ju också varit tufft i ditt arbetsliv. Du har ju gått in i företag som kanske inte har mått så bra och försökt att rädda upp situationen. Ja, nej, men det var nog en, en pojkdröm jag hade liksom att få göra en uh, turnaround i ett bolag uh, när jag blev entreprenör och det är ju fem år sedan. Det vi gick in i Nova Industri som då var nära nära konkurs uh, och det visade sig vara väldigt väldigt utmanande läge för bolaget. Så där fick jag från att vara anställd och sen bli entreprenör. Dels uh, var jag då VD i, i i rekryteringsföretaget och sen hamnade jag in i att vara väldigt operativ i Nova Industri. Som fanns i Luleå och i Kalix då med 30-tal arbetstillfällen. Och vi, jag jobbade hårt med, med det under nästan två års tid och även om det kanske inte blev en turnaround som vi brukar säga så blev det en turn i alla fall och bolaget finns kvar och det är idag en 40 mellan 30 och 40 arbetstillfällen som vi räddade i det läget. Så det, det var mer en, en person, Det var ingen god affär. Det var mer en person att göra det. Och vi, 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 vi bidrog i det läget mycket. Och det är roligt att, att någon har tagit vid det nu. Och bolaget lever vidare. Så det, det är jättekul verkligen. Sånt, ja. sånt kommer man vara stolt av den dag man, man lägger av. Mm. Du har ju en förmåga också att se lite er omvärldsbevakning, vad som händer och sker, vad som är inne just nu och jobba med de branscherna. Inte minst nu då när det handlar om det som händer och sker i norr och Västerbotten, inte minst med rekrytering av folk. För det är den stora frågan idag. hur man ska lyckas, lyckas nå. Folk till de olika etableringarna som är på väg. Vad säger du om det som händer och sker just nu här? Nej, det är ju... Det är väldigt eh, slående. Jag sitter ju i flera sådana nätverk där eh, där människor från olika branscher säger och ibland får man välja ett ämne, vad som är viktigast just nu och jag tror 90% procent säger kompetensförsörjning. Så det är ju på alla släppar idag. Eh, och där skulle jag säga att eh, Kalix har ju en enormt fint läge just nu med vad gäller tillgången på på arbetskraft. Duktiga personer. Vi har, vi har det svårare att hitta kompetens i, i Skellefteå definitivt, men även Luleå till de företag som vill växa. Så att eh, jag, jag skulle säga det, det skulle vara roligt att, att vi har om vi skulle ha ännu mer tillväxttro och få företagen att växa ännu mer i Kalix för personer kan vi hitta här. Det, det här är ju jätteintressant det du säger just nu kompetensen finns, men man kanske inte pratar så högt om det. Och det skapar ju kanske inte den tillväxt som det skulle kunna bli. Nej, Absolut, det finns. Det är en liten sleeping tiger tror jag. Just eh, Kalix skulle kunna vara ännu ännu hetare på, på tillväxtspåret. Eh, några bolag är ju det, men jag tror fler skulle också kunna skapa ännu mer tillväxt. För just tillgången på arbetskraft är den är bättre här än på många andra ställen. Ja, hur ser du på utvecklingen och potentialen här i Kalix när, det, när vi pratar om näringslivet? Nej, men den är väldigt god. Jag ser ju i Skellefteå så ser jag de här kringkommunerna som är de här, nära de här industrierna, hur de också blomstrar så att jag tror många små och medelstora företag i Kalix kommer ha väldigt fina år här de närmaste 5-10 åren. Efter, eh, i och med alla investeringar som ska göras här i Norrbotten. Vad är viktigt då sett från ett kommunperspektiv att tänka på i det här fallet? Nej, men det är ju att vara en attraktiv kommun med att ha allt från kultur till bra tillståndsprocesser när du ska bygga och få hela det här, alla hygienfaktorer att uh, lira ihop med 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 invånarna som bor så att man så att man trivs att bo här och och, och, och ibland behöver man ju inte alltid jobba här, men att man bor här och kan uh, uh, via sitt bolag eller sitt jobb uh, försörja de här uh, tillväxtorterna. Så uh, med med arbetskraft från från Kalix. Jag, jag tror det är jätteviktigt att vi. Vi, vi ska vara mer stolta över Kalix, det, det, det tror jag. Det, vi ska vara otroligt mycket mer stolta, skulle jag, jag vilja säga, Kalixborna, för att vi är Kalixbor. Det finns ju en enorm potential här i Kalix. Ja, absolut. Det är ju en, ett väldigt diversifierat näringsliv vi har och kan, kan vi få den mixen så att vi kan behålla Även mer tjejer på orten, vilket har varit ett problem historiskt sett, så skulle det vara otroligt värdefullt om vi kan få fler företag att växa i alla branscher så att det inte blir bara en typ av bransch som växer. Men här tänker jag, det, det handlar väl också kanske då eh, riktat mot näringslivet, att man också vågar berätta vilken typ av verksamhet man har, hur stora man är och så vidare och faktiskt säga att vi är rätt bra på att göra de här grejerna. Ja absolut det, det finns och det finns många som blir bättre och bättre. Jag var nyligen på en stor nätverksträff i Luleå där det var. Bland annat Norrbottens destilleri som är jätteduktig på att profilera sig och marknadsföra sig så det finns en, en hel del bra exempel även bland mindre små och medelstora företag, inte bara de stora som har professionella kommunikatörer, men. Men ännu bättre att sprida storyn över vad vi gör här. Det, det, det kan vi bli. Men du värnar ju verkligen om utbildning och att alla, jag menar verkligen alla har möjligheten att komma in i arbetslivet. Jag vet att du brinner också mycket för dem som kanske inte har den där utbildningen men ändå har kompetensen. Kan du utveckla hur du tänker där? Ja, nej, men det är ju ett jättespännande område tycker jag, för jag har ju jag har ju själv tre pojkar och sett upplevt skolan här från föräldraperspektiv och, och så. Jag, jag tror att vi har enormt mycket talang eh, som inte kommer till sin rätta genom skolan idag. Och när jag jobbar i den här branschen så är ju vi jobbar ju väldigt mycket med tester och tester kan man ju tycka är elitistiska, men det de är är ju att de är helt fördomsfria. Ålder, kön, bakgrund eh, spelar ingen roll där. Och, så vi jobbar mycket med att eh, via tester kan man ta eh, snabbspår för att visa sin, sina färdigheter. Och där har ju alla chansen. Eh, så att, eh, att hitta talang som, eh, som inte har ett vackert CV. Det brinner jag för jättemycket. För det finns otroligt mycket talang mot som, som har en plats någonstans. Jag tror, all, jag tror att alla har en plats någonstans. Talang behöver inte vara att man, äh, att man alltid är jättehögt IQ. Utan talang kan vara att du har en personlighet som, som är fallenhet mot ett visst jobb. Så att äh, testa det är helt äh, underbara för att äh, påvisa dig och kunna sälja in en person till ett företag som, har, som söker en viss personlighet. För att skapa den här olikheten i gruppen som gör att du får ett, ett team som fungerar på ett helt annat sätt än att alla sitter och nickar runt bordet. Och... Vad ger det dig personligen när du, när du får den här matchen att stämma? Vi har den här ungdomen, kanske en pojke eller tjej då som matchas just emot det här jobbet och det här företaget och du ser att det nästan blir kärlek mellan, mellan den anställde och företaget? Nej, men då går det, det är det som man brinner för. Det är det som gör det roliga med det här jobbet. Det, det är inte att vi är lönsamma och det blir utdelning på, på, för, för ägarna i bolaget, utan det är sådana här stories när vi, när vi gör en skillnad för människor. Det är då man går igång och man verkligen brinner för det. Så det, det är de roligaste Ögonblicken, absolut. Ja, som ni hör, Peter Nilsson Nilsson Sandlund har oerhört många saker och bollar med. Men, men eh, någonstans så är det också människan som ska hinna med allting. Hur gör du för att koppla av? Nej, men jag gör ju framför eh, tränar ju regelbundet, eh, umgås så mycket som möjligt med min familj och eh, även reser en del. Gillar att upptäcka nya platser. Mycket natur men även städer så att jag, jag är en liten allätare vad gäller resandet. Mm. Och även där har du ju en liten rolig grej som hände inte allt för länge sedan när ni var till New York. Ja, men det var en häftig grej som jag fick vara med om där vi, Gammelgårdens eh, idrottsförening har en eh, innebandylag som eh, sedan några år tillbaka har haft en plan att eh, försöka Ja, introducera innebandy i New York och äh, det var häftigt att få spela mot äh, New York Rangers juniorlag och äh, ett äldre herrlag där också och se att innebandy håller på att ta plats i New York. Han som var kontaktperson där skulle sen åka över till Helsingfors och hämta 3000 innebandyklubbar till skolorna i New York. Så att, jag tror att USA kommer att vara en spelare i VM om några år, ett, ett lag att räkna med. Mm. Vad härligt Peter! Hur ser sommaren ut förresten? Eh, sommaren eh, det består mycket av eh, vila ute i skärgården, eh, åka ut med båten och eh, vara med familjen. Eh, så det, vi kommer också besöka Gotland i sommar. Mm. Något projekt på gång? För du är faktiskt utbildad el-teletekniker? Jo, ja, det är mest byggjobb i sommar faktiskt. <laughs> Så vi, vi har byggt altaner, lite snickar, snickarjobb är det som gäller i sommar av olika slag och lite jordbruk också. Mm. Och din framtid som entreprenör, den fortsätter? Eh, den kommer fortsätta på, på, net, på något sätt. Eh, det, det är väldigt kul att få vara en eh, bestämma över sin vardag på, på ett sådant sätt eh, som man gör som entreprenör. Men jag är enormt imponerad och ödmjuk över alla entreprenörer som finns därute för att eh, eftersom jag har varit anställd större delen av mitt yrkesverksamma liv. Så alla entreprenörer ute, de, de, är, de är hjältar för mig. Det, det är motorer i samhället som ingen riktigt förstår vad det innebär. För det är risktagningar och utmaningar som, som gör att eh, många, många orkar inte med och dukar under. Men eh, de som klarar det, det, det är motorn i samhället. Det är fantastiskt roligt när det går bra men enormt utmanande. Vi inledde med några ledord där våga var ett av de ledord och det handlar väl mycket om att våga ta steget från anställd till entreprenör. Var det tufft för dig själv att ta det steget? Ja, det var ganska tufft. Det var det. Sen är det ju så att när man att våga till exempel gå från ett jobb till en utbildning när man inte är familjeförsörjare, det är ju det är ju kanske det var lättare. För jag har ingen att försörja, men att vara familjeförsörjare och eh, går till något som inte är så stabilt och så, det är ju det är mer utmanande och det, eh, det. Det var tufft, det var det. det men, men så här fem år senare så känns det ju som att det gjorde ett bra beslut. Du sitter också i olika styrelser i olika företag. Du är med i. Riskkapitalbolag och så vidare. Vad innebär det förresten? Ja, men det innebär att man får inblick i många företag och uh, ett nätverk som är fantastiskt bra i i, i norr och Västerbotten och. Uh, just riskkapitalbolag har ju kanske i många uh, på många uh, läppar kanske att man tänker att det är inte så positivt. De går in med pengar och så ut igen. Det här är ju. Två väldigt långsiktiga investeringsbolag som går in med framförallt med kompetens i styrelser också. Eh, inte så jättemycket pengar utan mer med, med, med kompetens och kunna lyfta bolagen. Och vi har ju gjort några fantastiskt eh, fina resor. Bland annat eh, var vi med i, och hjälpte Z-Mission här eh, där vi sen sålde vidare till Algon. Och de lever vidare och har ju en fin, fin framtid för sig. Och vilken verksamhet de har! Ja, det är jättekul. i Verkligt techbolag tech som som vi ska vara stolta över i Kalix. Det, det finns väldigt mycket diversifierade bolag och Satmission är ju ett jättespännande bolag. Till slut Peter. Jag vet att det är många som lyssnar på den här podden just nu och eh, kanske är vågnat, våg... önskar att man skulle våga testa något nytt här i livet. Man kanske har varit, som du sa, på jobbet under många, många år och så vidare. Vad skulle du vilja säga till, till alla de som sitter där hemma och funderar? Ja, eh, det finns ju inget enkelt svar utan, utan eh, jag, jag tror att har man en dröm så, så ska man ju försöka verkställaren någon gång under livet. Men sen gäller det att ta hänsyn till de nära och de kära i första hand så att man inte gör det i, och utsätter andra i familjen eller i släkten för onödiga risker. Utan utan, det får ju inte vara bara våghalsigt utan det ska vara läge och timing att göra det. Det finns ju en en låtskrivare här, en känd låtskrivare i Kalix som, som sa att att man ska man ska tänka på de tre Terna och det är ofta det som gör att det blir bra i slutändan. Man ska ha talang, man ska ha tur och så det sista som jag just pratade om, det är timing också. Att göra det vid rätt tillfälle, det tror jag är jätteviktigt. För jag kan tänka mig att det finns många som har så oerhört bra idéer, affärsidéer. Men de stannar kanske oftast vid en idé. Ja, absolut. det det är ju, gäller att få ut de här idéerna och, och, och där gäller det ju att, att vara lyhörd och inte tro att man kan allt själv utan lyssna in andra, ta in andra perspektiv och eh, ta hjälp av andra. För det finns otroligt mycket hjälp att få om man bara lyfter på locket och, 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 och lyssnar in vad, vad finns det för, för kompetens runt om i, i, i länet framför allt. Jag kan tänka mig bara, jag sitter här och funderar den här personen som sitter framför mig just nu. Jesus vad mycket det du måste ha. Ja, nej men jag har ju varit med om en del och sett, sett, sett både positiva och negativa saker och man lär ju sig otroligt mycket av, av det, det. De brukar säga att man blir inte en entreprenör innan man har gjort en konkurs. Nu har jag ju lyckats hålla mig från från det i alla fall, men, men jag har sett. Jag har varit väldigt nära sådana eh, och eh, sett på hur viktigt det är med olika parametrar för att få det att flyta i att det ska bli bra i slutändan. Mm. Vad bra Peter! Kändes det okej okay, det här? Att sitta och prata lite grann om sig själv och, och lite tips och råd och så vidare? Ja, men det, det känns, det känns bra. Det, det viktigaste är väl att någon lyssnar där ute i alla fall får tankar på att väget, livet kan ta många vägar och, och var inte rädd för att våga om du har en dröm. Det är väl det jag skulle, vill förmedla och Ta då hänsyn till dina nära och, och gör det vid rätt tillfälle. Och dessutom tycker jag vi trycker på det här också. Att man, man oavsett hur det har gått i skolan och så vidare. Så alla behövs i samhället. Alla har en roll och det finns plats för alla. Ja, den är jätteviktig. Det, det finns otroligt mycket människor som, som behöver komma ut och göra saker och, och kan så mycket mer än vad de, vad de tror. Bättre självförtroende behöver vi. Alla, många har för att, för att det ska bli bra för dem Själv, Men det får man genom att våga och utmana sig själv. Vi får önska dig en fortsatt trevlig och behaglig sommar. Tack!